How can I be sure that you won't walk away? Why'd you love deception? I mean, if it's way, well, how can I be sure? Hallå igen och välkomna till en del på Alan Wake. Och just nu är det här sinnessjukhuset, antar jag. Ja, men jag fortsätter. Så ser vi. Return to your room. Yeah, okay. Good thing he's not overreacting or anything. Vad är det här uppe? Oj! Something's wrong. I'm not myself. It's hard to think. There's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows. There's a hole in her chest where her heart should be. Okay. I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm... Hartman had mentioned that the power had been acting up. Maybe that was the reason for the generator and the work light on the balcony. The generator hadn't been activated, and there was no key. Okay. Ska vi se här. The white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay? I didn't know what the chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here. Okay. Here's a friendly poke from Mjolnir, wench. Afraid of the crazy Sinclair brothers, looked back. Are ya? Not wasn't so weak Bartek. Now, the crazy are old fart hit her hard. If she was one of Hartman's goons, she had it coming. Well, I had to get to Hartman's office. He had taken all my manuscript pages. That's where he'd be keeping them. Ska jag bara gå ut här då? It's my store! I'm taking it! Come out and face the music, Birch! It's time to pay the piper! We're on a comeback tour, baby! Maybe you could come out and beat our wrinkled adult... Okay. Här! Okay, nu kör vi. Dallas, den känner jag igen. Barry? Ow! About time! Barry, man, am I glad to see you. We need to get to Hartman's office. It's right next door. You okay? Yeah. I mean, no! The cops found me at Rose's trailer, but they didn't hassle me too much. I'm obviously a victim in this, and I demanded to be treated as such. Or else I'd sue their asses. Speaking of asses, that Fed gave me a real hard time, but I had no clue where you were. That guy's crazy, Al. But he let me go, and then I get a call from Hartman, that son of a bitch, who tells me you're here, and I should come pick you up, but when I got here, two goons clobbered me and stuck me in there. Okay. What's with the cutout? I stole it. I stole it. Okay. These were all the pages I had on me. And more. Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea. Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine.
Hej då. Divisions face. Vad händer? The dark presence will be on me in a moment. I had to find a way out. Okej. Hit eller? Oj. Oj, dit ska jag inte gå. Open, open. Det kommer. Kom igen. Så. Okej. Oj, shit. Nej, inte såna där igen. Inte massa såna där saker. Är det hit bort? Åh. Oh. I needed light to get the possessed bookshelves out of my way. What? Vart ska jag? Gud. Är det hit upp? Ska jag sätta på den här nu kanske? Okej. Nej! Ah! Haha! Kan jag gå här nu eller? Eller? Nej. Oj, shit. Nej, nu blir det massa sånt där också. Ah, gud. Ah, var ska jag? Hit. Åh, gud. Flare, flare. Jag höll på att säga flashbang, men det är inte. Flare. Åh, oh, gud. Shit. Okej, okay, då kör vi. Kom igen. Okej. Okay. Var är jag någonstans? Jag ser inget. Okej. Okay. Hit. Åh, ah. Oh, gud. In hit eller? Vart ska jag? Nej. Vad var det? Vad är det för någonting? Åh, gud. Jaha, okej. Okej. Åh, gud. Åh, gud. Jag måste ut. Åh, oh, shit. Vänta, vänta nu lite. Kan jag göra så här? Nej, det går inte. Det går inte. Akta dig. Åh, oh, gud. Jag kommer dö. Jag måste få något att åka på den här dörren här. Okej. Okay. Nu kör vi. Är du där borta, min lilla vän? Hallå. The car, but the gate's locked. You're gonna have to go through the hedge maze over there. Barry, ah. I don't have a light. Take this, Al. Tack, Al. Oh God! Look at the house, Al. Look out! Oj. Ah, shit. Spring. Åh, oh, måste jag sätta han. Kom igen. Så. Finns det här? The house looks bad. Ja, det kan man ju säga. Jag ska gå igenom den här saken nu. Ja, håll tyst. Jag kommer. Oj. Oh shit. Gud.
Ja, manuskript. Se vad det står på den där. Ska se här. Skitsamma. Det är förmodligen inget intressant. Va? Kan jag gå hit? Ja, det kan. Oj, gud. Och där var... Det var fler. Gud. Dö. Åh, en stor kille. Kom igen, kom igen. Skjut. Okej. Let's do this. Jag är inte framme snart. Kom igen nu. Oh, manuskript. Ska jag hit bort? Hur är det som låter? Här. Åh, gud. Tack och lov. Det är säkert några här. Nej. What? Nej, det är ju en av Hartmans gorillor. Oj, du hade mycket liv. Kom igen. Nej, massa fåglarna. Gud. Skjut. Skjut mer. Så. Fåglar. Jag har slut på ammo. Okej, här måste det finnas ammo. Open. Okej. Flärgarna. Coffee thermos. Kom igen. Testa att skjuta. Kom igen. Ja, det hjälpte ju mycket det där. Ska jag egentligen? Oj, gud. Okej. Har jag några flash? Nej, jag har inte. Kan jag gå här nu? Okej. Kom igen. Det är två stycken. Okej. Får ladda om här lite. Jag hade ändå tyckt att det hade varit godare om spelet hade varit i first person shooter, men ja. Det gör ingenting. Okej. Nu har vi en shotgun här i alla fall. Här var det ganska lugnt. Eller... Gud, där! Jag ser ingenting! Där! Är det två stycken med? Kom igen. Spring för livet! Åh, gud! Kom igen! Och det är med! Skynda! Åh, gud. Bara ett skott kvar. Okej. Kan man gå igenom här? Oj, gud. Shit. Nej, jag dog. Gud. Det var ju synd. Var det Spanien någonstans? Är det här? Jag tog den här. Nu kommer han komma upp här på höger sida.
där. Bort där. Där är en till. Och där. Så. Det gick ju bra. Nu får jag inte dö av den där saken här borta. Så. Okej. Där går vi bra. Ta upp den där. Vad är det här? Vad läskigt med svart vatten. Åh, checkpoint. Just inget här och ingenting. Oj, var någonstans där. Gud. Och där. Åh gud. Ladom, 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 ladom. Ladom. Okej. Ja, nu har jag slut på shotgun skott med. Vänta, vad var det? Pil. Finns det ammo här borta? Ah. En låda. Ah, oh, flashgun. Eller vad heter det? Flaregun heter det. Flashgun. Ja, varför inte? Okej. Ska jag hit upp? Ammo. Eller flare. Åh, shotgun. Gött. De är så bra de här riktiga shotgunen, för de kan ju döda en sån där stor på ett skott liksom. Vad är det där? Ah, det var bara Barry. Jag trodde det var typ en gubb. Ow! You're alive! Ja. Let's get out of here. Can you open this gate? Maybe. Barry. Well, I slammed it shut when the nasty showed up, and the key fits kind of loose in the lock, so, Barry! Får inte komma någon nu bara. Okej, bara för att jag sa det. Okej, de ser inte snälla ut. Åh, gud. Kom igen. Kom igen. Åh, gud. Vi gör så här. Så gör vi. Åh, gud. Skjut. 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 Okej. Okay. Han dog inte. Hur kan han inte dö utan den där? What? Så är det utan som ett djur med. Kom igen. Skynda. Så, och sen den. Ah, så jag slut på skott på den. Så, okej. Okay. Skynda då. Skynda då. Ah, gud! Vänta, jag har ju en sån här. Kom igen, kom igen! Shit! Ah, gud! Jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö. Jag är inte död, jag är inte död. Okej, okej. Så. Al, please tell me we're headed for
the nearest "You're now leaving Bright Falls. Come back soon" sign. We're going to the Anderson farm. I knew you were gonna say something like that. You know what? You owe me big time for this. When this is through, if we make it, I don't care what anybody says, I'm done with darkness. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live in it. Ja, men hörni, jag får avsluta den här delen här, så syns vi nästa gång. Hej då. Come here. Pretty please.